Här var det jobbet det är att gå upp för. Jag tog på mig en tröja bara för att fan. Det kommer bli varmt. Det kommer bli kallt. Ja. Nej. De skickas ju in här allvar. Nej. Alltså, det här är här är fan. Det är roligare att fota någon än bara något. Ja. Så jag bara, framförallt här liksom. Närmare. Ja. Jävligt varmt här. Ja, gå då. Nej, fan, stängde av mig. Vänta, undrar om det här går. Åh, oh, jag var i vägen, förlåt. Nej, det är häftigt, det här tycker du. Ja? Fokus. Ja. Det är ju snyggt. Ja. Så jag har ju bara typ suttit hemma och fotat. Det här kommer inte gå om jag tänker här. Ja, så långt på mig. Det är långt på mig. Jag tog med mitt 70-200. Ja, jag tog med det. Senast jag gick ut och fotade bara stod jag bara. Han här skulle jag haft det. Bara, jag börjar använda så 19 mm nu. Mm. Det, är, alltså det kan bli jävligt coola bilder med det. Inga åsikt.
tycker jag faktiskt är perfekt på. Så. Kliv inte över sargen om det är snö. Det är ingen snö nu. Nu har ett annat objektiv. Åh, skjuts. Den här hade ju blivit mäktig. Ja. Om bilen hade varit i fokus. Ja. The GoPro camera died on me. So here's a few pics that I took right after the camera died. It was the end of the night, so it didn't really matter, but it's always nice going out and photographing like this because you learn so much from it. It's not just like rig everything up, take a shot and go home. Just take your camera, go out, shoot some pictures. You always learn something from it. So if you made it this far, you should definitely go subscribe. It would be awesome. It helps me out a little bit. Leave a thumbs up and I hope to see you in the next video. Peace out.